Jag vill ju tydligen ha en till video. Eller fler videos. Så att... I guess I do know one. Lite mer starring me kanske. Men så här. Jag ska sluta höra med alla ljuden. Jag kommer säkert se förjävligt ut om man inte ser mitt ansikte eller någonting. Jag är trött. Jag blir trött. Åh, Simon får ju så. Hålla kameran bred macka. Kameran flyger ner. Ni får se en... Jag vet inte, något. Näshår kanske. Micken funkar säkert. Det blir bra. Så, och lite Nugati. Best poleg in the world. Jo, jag var Simon idag. Och hjälpte honom. Och var lite. Jag var invaliden. Jag har brutit foten. Ett par veckor, tre veckor sedan typ. Förlåtna som är första här. Gött. Min bror var här. Han hjälpte mig för att installera om. Dra i mina ljudkablar. På min högfana. Till stegen. För att jag har audio. Wall Street. Martin och Charlie Sheen. Vad har jag? Man får inte upp när vi hörser. Men jag behöver det för mig. Jag hittade en perfekt plats åt den här köen. För att den kabeln som övertaget som sitter under precis ovanför pinnarna eller någonting. Fan vilken tråkig video det var. Men jag tänker fan inte göra någon. Ni får någon form typ titta på den. Jag har gjort mer. Jag har flyttat på min skit typ så att det står en låda här istället för i soffan typ. Soffan är förut fri från grejen. Någon kan sitta där. Ditt rum är fortfarande precis lika stökigt som det var i går någonting. När jag gjorde den andra samtiden. Mer grejer. Domo. Mina CD-skivor. Det passar väl perfekt. Så att det är liksom, det är precis innekoblade. Funderar på den här som en byrå först, men jag tror inte det. Hade kanske väl haft en sån här vit som istället. Det känns som att det passar bättre än riktigt. Flyttlådor. Och den går inte in där. Ja, det finns fortfarande filmplan. Så. Ja, ljus in. I sovrum igen. Just nu står det typ två speglar där. Och boken är så här typ. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra för den här grejen. För att det är ju en sovrumsgrej. Fast jag har nu inte bara det. Jag har samma nattduksbord för att typ ha min bok på. Och en spegel. Den tunna spegeln. Med supertunn. Det är bara en spegel. Och den lite tjockare spegeln. Sunnigt. Du kanske kan ta den också. Eller något. Jag vet inte. Alltså du kanske vill ha haft en svart.
Jag vet inte vad jag ska ställa den där. Men det löser sig. Jag kanske kan komma på någonting. Det behöver inte slängas i alla fall. Gud ljus. Men jag har satt upp en kläder. En klänningare heter det kanske. Jag skulle sätta upp den väggen. Men fick ett råd om att av syster att den talen var korkat. Så att jag gjorde inte det. För att då hade man typ behövt gå runt grejerna. Nu är det inte så mycket i vägen. Och den bokhyllan ska slängas. För det är ingen som vill ha en slaktad bokhylla som inte går att använda typ. God damn it. Inte har någonting att säga. Varför bad mig göra en till video? Jag mumlar. Ingenting att säga. Och jag är trött. Med videos typ. Första kanske var lite rolig, jag vet inte. Men det är dåligt ljus. Det är en dålig kamera. Och jag är jävligt trött och inte alls sugen på att gå och jobba imorgon. Men det måste jag göra. För att det är jobbat. Jobba. Långa videos blir också. Bättre att säga ett blogginlägg typ. Jag vet inte. Men fan. Vi får helt enkelt make the most of it. Jag vet inte. Fuck it. I have no idea. Det finns ingen anledning att göra om den här videon heller. Då kommer jag bara tråkigt. Inte för att jag har så jävla roligt nu heller. Men det är bara för att jag är trött. Så ursäkta jag vill. Lite oengagemang i det där. Men det kommer nog bli super när jag väl är typ klar med den här skiten. Allt som står här och soffan flyttas bort och när man kommer i ordning. Just nu så är det inte så mycket i ordning istället. Men det ter sig. Det tar sig. Jag tror. Och det ligger papper och allt. Vad fan? Så det är papper. Kanske inte så mycket. Nej. Skitsamma. Jag får sitta med se min mage och någonting. Tjockismage. Jag skulle inte göra den här ljuden. Sluta mumla ska jag också göra. Prata tidigare. Nej, men det är bra. Få lite hjälp sen kanske. Sortera papper. Slänga skit. Och inte sitta och prata för mig själv. Så att man är någon crazy person. Mm. Det är nice. Vad en deppig råd. Det är typ så här jag tittar och pratar för mig själv mest. Typ konstaterar saker att och sen typ så skrattar jag mig själv också. Fan. Ska man inte göra det så ska man sitta och gråta åt ens tragiska liv typ. Inte ha något inre in. Jag vet inte. Enrichment typ. Jag vet inte vad det heter. Oj. Ja, jag ska försöka börja och måla taket i ditt sovrum. Imorgon kanske. Eller? I veckan, säger vi. Veckan. Låter bättre. 9:53. Jag tror jag stänger av så att jag kan slänga upp på YouTube eller någonting. Jag vet inte. Upp.